Programmet presenteras av mig, advokat Marcus Lodin på advokatfirman Brottsbyrån. Är du misstänkt eller utsatt för brott? Tveka inte att slå mig en signal. Det är nu förhör med Annika Isaksson och jag lämnar först ordet till åklagaren för frågor. Ja. Ja, Annika, ja, du rättade mig lite när jag höll min sakframställning. För jag sa att ni var gifta, du och Lasse, men det har ni inte varit tydligen. Nej, det har väl varit bra. Nej, ni har bott ihop. Eller bara varit sambos. Ja, du, men hur länge har ni varit tillsammans? Sen 1990. Ja. Mm. Och är det riktigt som jag sa att ni har tre vuxna? Ja. Så, Du, men kan du bara beskriva lite kort hur ni har bott tillsammans eller inte och hur det har sett ut? Vi har ju bott tillsammans i Gästrikhammarby sen, ja, han köpte väl huset vid 90, men jag flyttade kanske in lite successivt under tonåren. Sen fick vi första barnet 94, så då har jag ju bott där sedan dess. Men i november 2021 skaffade jag min egen lägenhet i Storvik. Mm. Och huset, var låg det någonstans? Det ligger i Gästrikhammarby. Ja. Och du skaffade en egen lägenhet, men var det för att relationen tog slut eller hur kom det sig? Att du... Det är för att jag kände att jag behövde få lite utrymme för mig själv. Jag hade vuxna barn, jag har bott hos han sedan tonåren och aldrig bott själv. Jag ville prova på det. Mm. Och du, hur tog Lasse det här då att du ville flytta? Han tog det inte så jättebra. Men jag sa att det behöver inte vara slut för det, utan vi kan väl ha särbos. Bara för att jag behöver ha lite space, lite utrymme. Jag kände att jag behövde, i samma veva så ansökte jag om nya jobb också. För jag kände att det jobbet kvävde mig, allting kvävde mig just då. Jag mådde inte jättebra. Nej, okej. Men han hade velat att du skulle bo kvar då i? Ja. Mm. Och hur blev det då? Bodde du där själv i lägenheten? Eller hur var det? Till en början bodde jag där själv, men eftersom så flyttade han in mer och mer och jag vågade tyvärr inte säga ifrån. Mm. Men det var inte någonting som du önskade att han skulle Nej. Bo där? Nej. Och du här då, den senaste tiden, har han bott där? Har han bott där eller? Hela tiden. Ja, okej. Okay. Men det är du som... Det är jag som står för lägenheten, det är bara min. Mm. Okej. Okay. Ja, och så kvällen då den 29 mars. Du kan väl berätta med egna ord det du minns. Vad ni gjorde på kvällen? Jag kom hem från jobbet. Eftersom jag jobbade i Sala så tar en timme och en kvart att åka hem. Så jag var hemma strax efter 7. Väldigt trött. Jag jobbade 10 timmars skift. Och var lite hungrig och sådär, men jag orkade inte laga mat. Men... Vi satt oss ner i soffan och började kolla på Mask Singer. Men då sa Lasse att ja, men jag bjuder på mat. Vi går ner på Valentino och käkar en hamburgare. Ja, jag tänkte ja, men jag gör väl det då. Går ner och äter lite mat och så. Så vi gick ner dit. Tog några öl till maten. Och käkade och grejer. Satt och pratade och så. Sen så var det några andra som kom. Och så skulle de till Granliden och sa att vi går till Granliden och jobbar med. Jag orkar inte, jag vill gå hem. Så jag gick hem. Han gick till Granliden. Och efter ett tag så ringde han och frågade om inte jag kunde komma ner. Först sa jag nej, men jag orkar inte. Men sen tänkte jag, han bara, ja, men jag vill ha sällskap hem, sa han. Ja, men jag tänkte, jag går väl ner då, så går vi hem sen. Men då vart vi kvar. De spelade lite musik och grejer. Jag tycker om att dansa och roa mig, så att det vart så. Sen så sa hon som jobbade på Granliden att han satt och sover. Så då sa jag, han får sova en stund till så går vi hem sen, sa jag. Men så dansade vi lite till och grejer. Sen så väckte jag till han lite och så gick vi hemåt. Och när vi kom hem så är vi pratade efter vägen hem om vi skulle kolla. Jag ville kolla på film för jag började kolla på serie på tvn. Så då sa han, det kan vi väl göra, sa han. Och sen så kom vi hem. Då var det ganska lugnt. Det var ingen surhet, miner, ingenting. Trött var jag. Han var trött också. Så gick jag in, så klädde jag av mig lite. Förberedde för filmen inne i sovrummet. Och sen skulle jag gå på toa. Och då skallade han mig i vardagsrummet. Sen efter det så vet jag inte riktigt. Jag var på toaletten och kissade någon gång mellan varven. Jag vet inte riktigt när, om det var före eller om det var efter. Sen vet jag att jag var ut, försökte få tag på hans föräldrar. Jag tänkte att de kanske kan lugna ner han lite. För han var jättearg.
och skrek och grejer. Sen så, eftersom jag var ute utan kläder, eller jag hade t-shirt och byxor och inga skor på mig. Och, men de svarade inte när jag knackade på hos dem. Och sen så på något vänster så tänkte jag att få gå tillbaka och försöka lugna ner och komma in i lägenheten, för jag frös, det var ganska kallt ute. När jag väl kom in där så fortsatte han att skrika och domdera att jag hade gjort massa saker och grejer som inte var sant. Och han kastade saker, puttade mig. Jag skrek tillbaka. Jag under dagen på jobbet, jag jobbade på häktet i Salberga, på Salberga sjukfängelset. Och då hade vi pratat om att jag skulle ha en sån här säkerhetsdag på måndagen på jobbet. Och hur man försvarar sig och grejer. Så jag gick in liksom lite det tillståndet att jag måste, att vi har ju fått lära sig att man ska skrika. Så jag skrek ganska högt på honom när han var lite verbal och knuffades och puttades. Så att jag vet inte om jag hamnar i det modet att här ska jag ger mig liksom inte, utan jag ska ge tillbaka. Och men sen vet jag att det ringde på dörren, eller knackade på dörren, och att Lasse öppnade, eller om det var han öppnade utifrån, det vet jag inte riktigt. Och det var grannen Emil som stod där. Och då skrek han att han skulle döda någon, och han dödade allihopa och allting. Och då skrek jag åt Emil att han skulle ringa polisen. Och sen stängde in med badrummet. Och jag vet, alltså allting hände liksom diffust. Jag vet inte riktigt vilken ordning det hände, för jag var både rädd, arg, förbannad, ja, allt. Och sen vet jag att jag hörde att det dunkade på dörren utifrån, och det var yxan då som han hade. För sen öppnade dörren, eller om det var jag som öppnade, jag har inte en aning. Sen kom han in med den och skrek att han skulle döda mig och sådana saker. Sen vet jag att jag låg där på golvet och hörde jag hur det dunkade på ytterdörren. Och då skrek Lasse att det är ingen idé, den kommer in, jag slår ihjäl allihopa. Och då hörde jag att det är polisen, sa de. Så att, och sen vet jag att jag hörde att han sprang iväg. Och sen kom poliserna in och skrek massa. Och sen kom ambulanspersonal och annan, jag vet inte, grannen var in där också en sväng. Jag vet inte riktigt vilka jag pratade med allihopa. Jag låg på golvet där och höll i fingrarna. Försökte linda in dem med en handduk. Mm. Du sa på Valentino att ni drack öl till maten. Kan du uppskatta, var du berusad där under kvällen, eller hur skulle du säga själv? Ja, det jag blir ganska lätt påverkad. Men inte så jättefarligt. Så tyckte jag. Eller? Nej. Och när du kom till Granlid kunde vi se i och för sig på en öl. Ja, jag tog en öl där. Ja. Jag tror inte ens jag drack upp den. Men jag hade den ena andra. Mm. Men du tycker inte att dina minnesbilder påverkas av berusning? Nej, utan det är mer diffusa över liksom, efter skallningen så vet jag att jag kommer inte ihåg alla saker. Nej, okej. Okay. Mm. Du sa att Lasse sov på Granliden. Mm. Var det så? Han satt och sov vid bordet. Okej. Okay. Mm. Har du någon uppfattning om hans berusningsgrad under kvällen och natten? Alltså inte mer än vad han brukar vara. Nej, du märkte inte att han var annorlunda på något sätt? Nej. Eller? Utan han brukar dricka, sen somnade han. Mm. Okej. Okay. Ja. Och när ni gick från Granliden då och hem, märkte du någonting på honom då? Nej. Igår? Han var liksom som han brukar vara. Prata, snacka, grejer. Om vi tänker Valentin och sen Granliden och ni går hem. Är det någon form av bråk eller osämja mellan er då? Nej. Är det något ämne som ni diskuterar som på något vis är inget speciellt. Farligt? Eller vad ska jag säga? Någon som blir upprörd? Ingenting som du kommer ihåg? Nej. Jag tyckte inte att det var någonting konstigt alls förrän efter han skallade mig. Mm. Så fram till dess så tyckte du att Lasse var precis som vanligt? Mm. Ja. Och hade ni en trevlig kväll? Eller hur skulle jag tycker det. Ja. Mm. Det var, ja. Och så säger du då att han skallade dig. Och var är ni då någonstans? Du sa vardagsrummet. Vi står i vardagsrummet mellan dörröppningen till sovrummet och hallen. Mm. Och hur är det han gör då? Ja, men han bara skallar med skallen. Och var träffar du någonstans? Jag träffar rakt där på den. Mm. Och hur kändes det? Det gjorde ont, men jag blev nog mer arg. Mm. Men hur kommer du ihåg hur du själv reagerade när det här hände? Alltså jag vet att jag blev jättearg när han skallade mig, men sen är allting liksom
minnes, alltså jag kommer ihåg vissa delar bara, men inte allt. Nej. Men det kommer helt utan någon förvarning för dig då? PrimeCrime.se. Ja, för jag skulle kolla på film. Eller serie som jag började kolla på. Mm. Och det var han också med på att ni skulle göra. Du sa han någonting? Liksom, nej, han sa ingenting. Han bara skallade. Han bara skallade med. Han sa inte en ljud. Mm. Och du sa att du gick ut sen och knackade på Lasses föräldrars fönster. Mm. Och jag har ju visat en bild på hur det ser ut där på Furuvägen. Ah. Och är det riktigt som jag pekade ut att de bor i bor på bottenvåningen de också. Ja. I exakt lika lägenhet som mig fast i huset som står. Fick du någon kontakt med dem? Nej, de svarade inte. Nej. Och så sa du att sen när ni kom tillbaka in i lägenheten så skrek Lasse saker. Han skrek att han hade gjort saker som inte var sant. Ja. Ja, vad var det han skrek? Men han skrek att jag är otrogen, att jag hatar han, att jag inte vill göra det han gör och sådana saker. Mm. Och det här skrek att du hade varit otrogen, vad handlade det om, vet du det? Det handlar om att han tror att jag ligger med allt som går på två ben. Pratar jag med en kille så jag lägger med den killen. Det spelar ingen roll vilken det är. Och det här, är det någonting som har förekommit i relationen? Att, ja. Eller var det just den här kvällen? Nej, det har förekommit ganska länge. Mm. Men jag har inte tagit någon åt i sommaren för jag vet att jag inte gjort det. Nej. Är det någonting som rent allmänt som han funderar på eller pratar med dig om? Eller är det när han är berusad? Eller hur? Det är nog både och. Mm. Både när han är nykter och full. Kommer du ihåg om det var liksom någon speciell person han menade att du hade varit otrogen med? Eller var det bara i största allmänhet? Det är i största allmänhet jämt. Så fort jag pratar med någon så är jag legat med den killen. Mm. Eller gubben eller kan eller vem det nu är. Även om det är en tjej så har jag också legat med den. Mm. Du, jag tänkte, vi tittade ju på övervakningsfilmen och kunde se att du dansade då med någon kille. Märkte du någon reaktion på Lasse utifrån det? Nej. Han kommenterade inte det på något sätt? Nej, det gjorde han inte. Nej. Var det någon annan som reagerade på att du dansade med andra än Lasse? Nej. Vi dansade allihopa. Det var ju fler som stod på dansgården som man inte såg på filmen. Mm. Men det var ingen som pratade med dig om det? Nej. Så vet du minst. Nej. Mm. Ja, då backar jag tillbaka där vi var innan. När ni var hemma då. Och Lasse hade skallat dig. Ja, du sa att han, när ni kom in igen så att han skrek saker. Och sen sa du att han kastade saker. Ja, han kastade en kolaflaska i vardagsrummet. Sen så var det några små, jag har lite prydnad saker som man kastar sönder. Som han har köpt. Mm. Som han tyckte att det, eftersom han har köpt så kan han ha sönder. Okej. Okay. Mm. Jag kunde också se en bild på hur det såg ut i vardagsrummet. Att det var en del kross och stök. Kommer det från det? Ja, det kommer från det. Ja. Du sa ju då att Emil kom, grannen, knackade på dörren och att dörren öppnades. Såg du Emil? Nej, jag hörde han bara. Var var du någonstans? I badrummet. Mm. Och varför var du i badrummet? Jag hade varit på toaletten och så hade jag låst in mig där en gång tidigare också. Var du inne i badrummet flera gånger? Ja. Ja, och jag var inne och kissade en gång. Mm. Låste dörren, så gick jag ut igen. Men sen gick jag in igen och låste igen. Och andra gången du gick in, varför gjorde du det då? Gjorde du det därför att han kastade saker och försökte träffa mig med dem. Mm. Och kommer du ihåg hur det var med dörren, om du låste eller om den var öppen? Alltså olåst? Jag vet faktiskt inte, men jag tror att jag låste den, men jag är inte 100% säker. Mm. Och vet du när, så att säga, i händelseförloppet som Emil knackar på dörren och du är i badrummet, är det första eller andra gången? Jag tror att det är andra gången. Så du ser inte honom, men du hör honom och du känner igen hans röst? Ja. Mm. Hörde du någonting vad de sa till varandra, Emil och Lasse?
Jag hörde att han sa, vad håller ni på med? Eller någon liknande sådana saker. Och sen ska jag klassa att du ska inte lägga in, jag slår ihjäl dig och jag ska slå hjärna. Och... Mm. Och då försvann han. Han blev nog rädd, tror jag. Emil? Ja. Mm. Och du sa att du skrek ring polisen? Ja. Ja. Och varför skrek du det? Därför att han sa att han skulle slå ihjäl mig. Mm. Hade han sagt det innan Emil kom, eller var det då du hörde det när han... Jag vet inte, men jag tror han sagt det innan också. Men jag är inte 100% säker, men där vet jag att han var det. Mm. Okay. Så det var det som gjorde att du ville att Emil skulle ringa polisen. Mm. Kommer du ihåg hur du kände under det här? Jag var nog både rädd, arg, ledsen. Ja, allt. Mm. Och så sa du att det dunkade stå på dörren utifrån när du befann dig inne i badrummet. Ja. Mm. Vet du vad som hände? Alltså där och då, förstod du vad det var som dunkade? Eller? Jag trodde att det var han som slog på dörren. Men sen så gick det hål i dörren, så han hade ju tillhygge och slog sönder dörren. Mm. Såg du när det gick hål? Ja. Och kan du sen försöka berätta då vad som händer? Du... Jag vet inte om det var han som öppnade dörren eller om det var jag som öppnade dörren. Men dörren öppnades i alla fall och då hade han en yxa i handen. Mm. Som han viftade med och slog. Men dörren går upp. Och var är du i badrummet då, minns du det? Mitt i badrummet. Mitt i badrummet. Mm. Mm. Och vad är det du ser då när dörren går upp? Jag ser Lasse stå där med en yxa i handen. Hur håller han den? Han håller bara i en så här, precis som att han har slagit på dörren, man, eller något, alltså liksom upp till så här. Han håller upp den? Ja, han håller den så här i handen. Mm. Och då står han i dörröppningen och du står mitt i? I, ja. Mm. Och vad händer sen då? Sen börjar han vifta med den där. Hur viftar han? Men han slår mot mig liksom. Men jag kommer inte ihåg att han träffar. Jag skadade bakåt. Du backar bakåt och han slår med yxan, men du minns inte. Nej, jag minns inte att han träffar. Nej. Jag vet att jag försöker upp med handen och liksom skydda mig. Men jag minns inte att han träffar yxan, med yxan på mig. Nej. Men du minns att du sätter upp handen? Mm. Mm. För sen så sa du att du låg på golvet. Mm. Och vet du hur du hamnade på golvet? Nej, det vet jag inte. Och du sa också att det knackade på dörren och att de sa att det var polisen. Mm. Mm. Var var du någonstans då? Jag låg på golvet i badrummet. Så när polisen knackade på, då låg du redan på golvet? Ja. Så sa du att Lasse sa att de inte skulle komma in? Ja. Försvinn härifrån. Eller något sånt där skrek han åt dem. Och då hörde jag att de skrek att det är polisen. Ja. Och han, du sa någonting mer att han i det läget också skrek att han skulle slå ihjäl någon. Ja. Mm. Och så säger du att då drog han. Mm. Efter att han hade ropat det där, eller? Ja, efter han skriker åt dem. När han hör att de skriker att det är polisen, då drar han. Ja. Minns du om Lasse var inne i badrummet efter att polisen hade knackat på? Nej, det var han inte. Det vet du att han inte var. Ja. Mm. För att jag har påstått, och det får vi se nu om den här polismannen säger igen, men han har, jag tror att han kommer säga det i alla fall, att han hör ett skrik, ett kvinnoskrik inifrån lägenheten efter att de har knackat på. Är det någonting som du kommer ihåg? Nej. Att du skulle ha skrikit? Nej. Men... ser du, när du ligger i badrummet och du hör att det knackar på, ser du ut någonting genom badrumsdörren? Nej. Eller? Nej. Nej. Så du ser inte vad som dörren händer. Går liksom upp mot ytterdörren. Mm. Så jag ser liksom bara till honom, om man säger så, rakt ut i hallen. Okej. Okay. Mm. Sen har jag sagt att polisen bröt sig in. Är det någonting som du märkte av? Att det blev... Nej, jag vet ju att de kom in, men... Mm. Jag såg ju sen på ytterdörren att de hade brytt upp honom. Mm, men det var ingenting som du hörde? Eller? Nej. Att du tänkte allting gick ganska fort
borta. Liksom, så det är liksom, jag vet inte riktigt vad som hände. Alltså, från det att jag hörde att de skrek att det var polisen. Men du, ja. Och du ligger där på golvet och du sa att du hade en handduk. Ja, jag försökte stoppa in fingrarna. För att de låg ju liksom på golvet. Men visste du vad som hade hänt med fingrarna? Nej. Det visste du inte. Nej. Inte som jag liksom reflekterade då. Jag såg ju på att de var trasiga av. De låg där. Och vi har ju också sett på, i rättsintyg och på fotografier att du hade andra skador, bland annat i huvudet och nacken. Var det någonting som du visste om eller förstod när du låg på badrumsgolvet? Nej, det visste jag inte. Nej. Jag såg bara fingrarna som låg på golvet där. Okej. Ja, och sen sa du att det var fler än polisen som kom in. Ja, jag vet inte. Jag vet ju att Sofie satt där sen, men jag vet inte när hon kom in. Och sen vet jag att det var någon människa i gummihandskar som höll på. Mm. Det är ambulanspersonalen, antar jag. Ja, kommer du ihåg om du pratade med Sofie? Jag vet att jag pratade med henne, men jag vet inte vad vi pratade om. Mm. Jag för mig att hon sa att det är bra nu, lugna ner. Alltså, försökte prata lugnande med mig bara. Mm. Men jag har inte en aning om vad som sades. Det kommer jag inte ihåg. Nej. Du, jag ska också bara fråga här under, när ni kommer hem från Granliden då, var det någon mer än du och Lasse i lägenheten? Nej, det var bara vi två. Ja. Mm. Ja, de här skadorna då som vi ju har sett och som beskrivs i rättsintyget, kan du säga någonting om dem, hur de uppkom? Nej, det kommer jag inte ihåg. Jag vet ju att han kom in där med yxan och sådär, men jag vet liksom att han svingade med. Men jag har inget minne av att han, hur och var han träffade. Liksom. Nej, för det var ju några jack som sagt, men det var också till exempel ett blåmärke som man kunde se vid ena ögat. Vet du hur det, det tror jag, det måste komma efter skallningen där. Mm, okay. Som det träffar i pannan. Ja. Mm. Du, sen så läste jag också upp några textmeddelanden. De fanns ju i Lasses telefon. Så att, men har du någon uppfattning? Det var dels ett meddelande från en vecka innan det här. Det är någon, han skriver någonting om att det är någon på jobbet, värsta playboy. Vet du vad det är för något? Ja, alltså genom att jag jobbar på häktet så hade vi en kille där som jag försökte förklara, eller jag berättade att killen tyckte att han var snygg. Och han, alltid när kvinnlig personal, jag bland annat, öppnade dörren hans, då visade han alltid snoppen för oss. Det var den förklaringen jag alltså hade. Okay. Men det är liksom ingen grej för min del så. Men det var en komisk sak att han alltid, och vi kvinnor lät alltid killarna öppna dörren. När först låtsas vi öppna dörren, sen fick killen stå där så att han fick skämmas lite där som var intagen. Okej, okay. Så det var, du minns händelsen att ni har pratat om det? Ja. Ja. Men den jag pratat om så många gånger så det finns inte, för att jag tyckte att det var komiskt. Jag tyckte att det... Men märkte du om Lasse reagerade negativt på något sätt när du har berättat om det här? Nej. Tycker jag inte. Nej. Du, sen så var det också, och det är ju långt tillbaka, det är ett år sedan, det var textmeddelande jag läste upp om någon Andreas och Västerås. Är det någonting som du känner igen? Nej. Nej, okej. Mm, jag tar och stannar där. Tack, och sen när du tar det, varsågod. Ja, Annika, du pratade ju om att du inte hade märkt på Lasse när han när ni pratade om den här händelsen som du berättade om. Har du märkt på något annat sätt att han har varit svartsjuk på några tillfällen? Han är... Jag har liksom inte köpt det som svartsjuk utan mer som en osäker sak hos han, att han tycker liksom att jag försöker vara snygg och fin och då kallar han mig en massa saker verbalt. Men jag har liksom ignorerat det. Jag har ju ändå varit kvar där. Jag har ju ändå liksom låtit han
även fast jag flyttade så har jag ju låtit han komma in i lägenheten. Jag har ju låtit han liksom umgåtts och vara med mig och sådär. Men jag har inte tänkt på det som svartsjuka direkt. Hur har du tänkt på det? Ja, men mer som att han är bara osäker på att jag är på väg att lämna kanske. Och du flyttade till egen lägenhet, berättade du. Märkte du någon förändring då? I er relation eller? Ja, han var ju väldigt påstridig. Jag fick inte umgås med vänner. Han skjutsade mig överallt. Jag kunde inte åka träna själv. Då lärde han skjutsa mig. Han lärde sitta kvar utanför och vänta. Skulle jag umgås med mina vänner så var han ju alltid i närheten. Han har kontrollbehov helt enkelt. Har ni diskuterat någonting om er relation, vad som skulle hända med den? Nej, det har vi väl inte gjort. När jag har försökt ta upp det så har det väl inte funkat att diskutera riktigt. Utan då är det bara jag som är knäpp och vill lämna han bara för att hitta han på en massa olika saker. Men då förstår jag som att du har försökt att ta upp det? Jag har försökt att ta upp det, ja. Och hur har han tagit emot det? Inte så bra. Blivit arg. Ledsen. Sur. Kommer du ihåg när ni hade ett sånt här sån här diskussion? Den senaste tillfället ni hade en sån diskussion? Nej, inte när vi hade det senast. Men jag har väl tagit upp det lite då och då. Att jag behöver ha mitt space. Att jag behöver ha lite utrymme för mig själv. Att jag vill umgås med kompisar och jag vill träna och sådana saker. Och sen såg vi på den här filmen när Lasse var i garaget. Vi pratade han om några pengar. Ja, och det är inte hans pengar, det är mina pengar. Han har ingenting med dem att göra. Har ni pratat någonting om det förut, de här pengarna? Han säger alltid att jag ger andra pengar, men det gör jag inte för jag har inte de pengarna. Men har ni haft någon diskussion och rätt ut vad de här pengarna som han pratar om bara egentligen är för någonting? Nej, det har vi inte. Och den här kvällen då, hemma i lägenheten hos dig, ja. Pratade sig någonting om de här pengarna där och då? Nej. Så han pratade inte med? Inte med mig om det. Och sen har ju åklagaren också visat ett del sms-konversationer eller chattkonversationer som Lasse haft med era söner. Japp. Hur reagerade du när du fick veta det? Ja, jag vet inte. Jag reagerar väl inte så mycket. Det är väl hans sätt att uttrycka sig och försöka få kontroll över situationen. Visste du om att Lasse hade sådana här kontakter med barnen? Nej, det visste jag inte. Och när han skriver till exempel, eller dödarna ikväll eller slaktarna nu. Är det någonting som han har uttryckt till dig? Eller? Ja, han har uttryckt ganska många gånger att han ska slå ihjäl mig. Men jag har ju bara tagit det som ord. Ingenting annat. Du har aldrig trott att han ska göra det? Jag trodde inte att han skulle göra det, nej. Och du har ju fått lite skador då efter det här. Och du säger att du inte minns exakt slagen nej. Mot dig. Men du kan väl berätta ändå lite grann om första tiden efter. Du, jag har sagt att du var hemma från jobbet en vecka och att du ville återgå till arbetet. Ja, för att jag hade nog inte klarat av att sitta själv hemma. Utan jag pratade med min chef om jag kunde få göra någonting annat eller bara komma vara på jobbet och sådär. Genom att de har ganska bra stöttning där man får hjälp och det är personer som förstår en hur man mår och sådär. Och jag fick uppdrag till att sitta i OP heter det, alltså man sitter bakom kamerorna på jobbet. Så där tillbringar jag all min tid på jobbet just nu och kommer få göra tills de anser att mina fingrar är bra nog att vara ute bland klienterna och kunna använda dem. Och hur är det med dina fingrar nu då? Just nu är ringfingret fortfarande av eftersom jag haft en infektion i det så läker inte det och jag kan inte böja det heller. Långfingret kan jag böja lite grann. Men ringfinger kommer jag aldrig kunna böja på. Så att det kommer bli en permanent skada som gör att inte jag kan greppa riktigt ordentligt. Hur har det känts rent fysiskt i fingrarna och handen?
Det gör ju ont konstant, det verkar hela tiden. Jag är liksom svullen. Jag har ingen känsla riktigt i ringfingret och pekfingret. Så att det... Ja. Det känns väl bra. Och du fick lite andra skador också. Ja. I huvudet. Mm. Och i nacken. Vad har primecrime.se varit? Jag har inga hår kvar bland annat här bak. Det försvann ju. Så att det, eftersom skadan är här. Här har jag fått någon sorts... jag fick en liten infektion här, så jag har fått någon sorts underhudsbula som de tror ska lägga sig. Eller så får jag ben permanent, det vet vi inte. Men det kliar, gör ont ibland. Men det är väl så är, jag vet inte riktigt. Och skadorna i ansiktet då? Det var blå, blånaden. Ja. Vet du var den kommer ifrån? Den kommer från skallningen. Och hur länge fanns det kvar på dig? Jag hade väl kanske en blå tira ett par veckor. Och har den haft några andra besvär med anledning av våldet mot huvudet? Jag har konstant ont i huvudet. Ja. Vet du varför du har det? Nej, alltså de tror att det har med skallningen att göra. Att det varit liksom lite sprickor i pannloben. Okej. Okay. Och vad, vet du om man gör någonting åt det? Nej, det ska läka ut själv. Okej, den här sprickan som du... Mm. Och hur har du mått då efter det här? Det går väl i perioder. På jobbet mår jag bra, för att ha annat att tänka på. Hemma är det mer svårt. Så jag jobbar så mycket jag bara får och kan. Är det något annat som du tycker liksom har varit, som har påverkat dig efter på något sätt? Mer än att du har fått andra arbetsuppgifter och såklart haft lite fysiska... Alltså psyket har ju påverkats. Alltså, man blir ju nojig. Jag går och kollar om ytterdörren är låst 75 gånger per natt. Om balkongdörren är låst, jag kollar ut genom fönstren. Mm. Så är det väl. Och åklagaren visade också upp en lapp som lastade jättemånga röstgöner. Vad har du att säga om det? Det är fortfarande hans kontrollbehov, antar jag. Och hur reagerade du på när du förstod att han hade försökt smuggla ut den från häktet då? Arg, besviken. Och faktiskt inte förvånad heller. Inte förvånad? Nej. Har du upplevt att det är någon som har iakttagit dig? Han skrev ibland att kolla i fönstren eller sådär. Nej, det har jag väl inte. Men jag har ju, går ju ändå och tittar ganska många gånger. Men jag har inte sett någon stå där. Jag tror inte att någon skulle göra det heller. Och sen har jag förstått att ni har ett gemensamt familjeintresse. Mm. Motorsport. Ja, och hur har det varit några diskussioner om det i familjen? Att det var några osämja angående det? Sen jag flyttade så var det väl mer så här att du får inte du köra någon mer. Nej, men okej, fine. Det köper jag. Det är inte jag som har stått för det, utan det är min son som har stått för allting. Vem vet man sagt att du inte får köra mer? Lasse. Okej. Okay. Så då har du inte gjort det då heller? Nej. Och hur har familjesituationen påverkats av det? Är den liksom relationen i familjen? Jag tycker inte det påverkas så jättemycket. Alltså det kanske var lite stelt och sådär. Men alltså det är ju barnen som ska köra. Alltså jag har gjort mitt. Mm. Och sen har du ju också pratat lite grann här om tidigare om prognosen för dina skador och hur lång tid du kan komma att behöva behandling. Vet du det? Hon har sagt att vi kommer umgås åtminstone fram till jul, har läkaren i Uppsala sagt. Och då är det besök
på Akademiska sjukhuset i Uppsala som, ja, som gäller. På handkirurgen. Och vet du varför du behövde åka till Uppsala och inte kunde vara i Gävle? Därför att det var så stora skador på nerver och senor och allting som de inte kunde laga där. Mm. Utan det behövde en specialist göra. Och hur påverkar det dig idag? Du har ju varit där en del. Ja, det är inte jättekul att sitta och åka till Uppsala. Men får jag rätt hjälp så är det nödvändigt. Jag tror inte att jag har några fler frågor. I alla fall inte just nu. Så jag stannar där. Mm, tack så mycket. Försvarare, varsågod. Tack. Annika, jag har några frågor till dig. Och ja, det handlar om att reda ut vad du kommer ihåg från händelsen och sådär. Mm. Jag vill börja lite tidigare på kvällen. Ni hade först varit på Valentinen och ätit mat. Ja. Och sen har jag förstått det som att när ni gick därifrån, då gick du hem, ja, först. Mm. Och sen ringde Lasse till dig och det var därför du gick till Granliden. Ja. Okej. Okay. Och sen gick ni tillsammans hem från Granliden. Ja. Ja. Ja, men då har jag förstått rätt. Det var bra. Jag har förstått, det här var ju sluttampen på vintern. Det var ganska halt ute. Mm. Är det så att du ramlar på vägen hem från Granliden? Nej. Gör du inte? Nej. Okej. För det finns en uppgift i polisförhör om det. Sidan 200. Det är ett förhör hållet med dig den 5 april på polishuset i Sandviken. Och då så, med rättens tillstånd, vill jag läsa på sidan 200 från frågan på vägen hem. Hur var det då? Det är nedre tredjedelen på sidan där. Varsågod. Då står det så här, förhörsledaren säger: på vägen hem, hur var det då? Och då ska du ha svarat halkigt. Förhörsledaren säger: halkigt, ja. Och jag tänker stämningen. Den var bra, han skrattade lite åt mig när jag ramlade lite där, halka i kull i backen där. Han hjälpte mig upp. Ja, men alltså vi gick ju upp för, det är en ganska brant backe, det heter Kärleksstigen. Mm. Alltså det var jättehalt där, han drog mig upp för, jag halkade aldrig om kull, utan jag halkade ju liksom på när vi gick. Okej, så att det jag halkar ju aldrig om kull. Det står ju att du halkar i kull, står det här. Ja, nej, utan jag halkar ju alltså när vi gick upp för backen. Så vi hjälptes ju åt att gå upp för backen. Okay. Ja. Och sen när vi kommer till vad som händer i lägenheten. Jag har förstått att det är rätt mycket som är svårt att minnas. Mm. Det har jag full förståelse för. Hur är det med tidsuppfattning? Har du någon tidsuppfattning i sammanhanget? Nej, jag tyckte att allting gick så fort. Ja. Jag förstår det, jag förstår det. Du fick frågor om alkoholbruket och du sa att Lasse han var som lite normalbrusad, om jag förstod det. Och du var påverkad, du var lätt påverkad, men du var inte jättefull. Nej. Nej, då förstår jag. Det finns en anteckning i dina journaler från morgonen där, när man har... Då finns det en rubrik där, det har åklagaren inte visat upp, men det står labb etanol 32 där. Mm. Man kan visa det för rätten sen om det finns intresse av det. Men, och som jag förstår det, så motsvarar det här då m mol per liter alkohol i blodet eller blodserum. Och räknar man om det så är det åtminstone 1,163 promille. Kan du ha haft så mycket i dig? Ja, kan jag säkert. Jag drack ju 4 öl och sen drack jag en öl till. Ja. Så att det, nu kan jag ha haft det i allt. Jag förstår. Jag förstår att du minns inte att han har slagit dig med yxan. Jag förstod det nu på åklagarens frågor som att du minns att han hade svingat yxan vid något tillfälle. Okej. Och så minns du det idag? Att du minns att du har sett honom svinga yxan? Ja. Okej. Men det var alltså, han svingade den, men den träffar inte dig då? Inte, alltså jag kommer inte ihåg det. Nej. Vad är det du inte kommer ihåg? Jag menar alltså att han träffar. Men du ser att han svingar? Han svingar ju när han kommer in i badrummet med yxan. Okej, okej. För där skulle jag vilja relatera till en uppgift i polisförhör på sidan 221. Med rättens tillstånd. Det är också den nedre tredjedelen. Det är under frågan. Det har tagits upp lite mer om den här yxan. Och när du var inne på toaletten och vad som hände där. Mm. Får jag läsa svaret? Ja, varsågod. Ja, tack. Då har man antecknat att du ska ha sagt så här: att jag såg yxan i handen, ja. Han hade yxan i handen, ja. För jag vet att jag såg att han hade yxan i handen. Men jag kommer ju inte ihåg om han högg eller slog eller någonting. Nej.
Det är ju, alltså, jag vet ju att han hade den här och att han liksom gick emot mig. Så här, men jag vet ju inte liksom om han högg, alltså, träffade eller någonting. Alltså, det kommer jag inte ihåg. Okay. Men du, sen så sa du ditt förhör med, från påklagarens frågor att, att du sa någonting om att Lasse skulle ha skrikit att han skulle döda dig. Mm. När var det i händelseförloppet? Kommer du ihåg det? Prime det var ju i samband med att han fick upp dörren. När jag hörde Emil där ute att han skulle skrika att han skulle döda han, och sen när fick han upp dörren jag skulle slå ihjäl dig. Okej. Och det är du säker på att jag har du hört honom skrika? Ja. För jag kan inte se någonstans i polisförhör att du har berättat om att Lasse ska ha sagt något sånt. Nej, men jag vet ju att han sa det. Alltså jag kommer ihåg att han skrek det. Men det kan inte vara så att du tagit del av andra har sagt i efterhand. Nej, som att du... jag har inte pratat med någon annan. Nej. För du sa här också att det var skälet till att du ropar att han ska ringa polisen. Mm. Det är att han har sagt att han ska döda dig. Var det så? Ja. Och då vill jag återigen läsa ur polisförhörssidan 252. Där får jag ett helt annat intryck av det. Det är visserligen så att det är i samband med att Lasse ska ha slagit på dörren. Men mitt på sidan ungefär, för sig förhörsledaren, okej. Och sen står det så här med rättens tillstånd. Han stod där i dörren och det var då jag låste in mig efter att jag hade kissat och grejat och låst in mig på toaletten. Ja, det var ju då han började slå och greja och då skrek jag att ja men ring polisen eller något sånt som han hade slog i dörren så pass hårt. Här får jag intrycket av att det är att han slår i dörren som får dig att ropa ring polisen. Ja, men han har ju slagit på dörren till jättehårt. Mm. Alltså, sen vet jag inte om han har öppnat... Alltså, han öppnar ju dörren. Jag ser ju att han har den. Liksom, men sen om man skriker den precis när han öppnar eller om han är, liksom, står innanför det. Men jag hör ju att han skriker att han ska döda mig. Jag ska ju slå ihjäl dig. Och jag konstaterar bara att jag har inte sett det på lite för i alla fall. Att han ska ha sagt så. Och sen så sa du också att du ska ha hört det här om att han skulle döda dig i samband med att polisen var där. Mm. Rätt uppfattat. Ja. För jag tror att han trodde att det var grannen som kom igen. Okej. Okay. När de knackade på. Då vill jag läsa sista stycket på sidan 267. Också ett förhör med dig. Där så står det så här. Målsägandebiträdet säger hur gick det till? Nej. Och du säger nej. Sen när han var inne där med mig så bankade ju på ytterdörren. Och då skrek ju han försvinn eller någonting. Och då hörde jag att det var polisen. Mm. Men då hade han ju redan slagit mig med yxan och så vidare. Men där finns det ingenting om att han ska ha skrikit och han ska döda det. Nej, för det hände ju före. Vad sa du? Det hände ju före innan han slog mig med yxan. Ja, men som jag förstod det nu, menade du att han skrek det till polisen? När de ja, men han skrek det när han var där och stod också där. Skrek ju åt polisen också, och mig. Så det hörde du då i din uppfattning idag? Ja. Okej. Okay. Jag konstaterar återigen då att det finns inte i polisförhör. Jag stannar där så länge, jag kanske har fler frågor sen. Men... Tack så mycket. Då är förhöret slut. Nej, jag skulle ställa en fråga också. Sure. Har du stängt av? Nej. När man ser på filmen från Granliden så kommer ju hon, servitrisen, fram till dig. Mm. Och pratar eller säger någonting och pekar på Lasse. Vad är det hon säger egentligen? Han sitter och sover. Ja, det var så. Mm. Ja, okej. Okay. Tack. Om du inte har några ytterligare frågor så är förhöret slut. Jag lämnar först ordet till åklagaren för frågor. Ja, Lasse, jag tänkte att jag skulle fråga dig först. Jag har ju hört från Annika och även din försvarare som berättade att du och Annika bodde tillsammans. Först i hus i Gästrike Hammarby och sen flyttade hon till en egen lägenhet på Furuvägen här i Storvik. Och det stämmer. Mm. Ja. Hur skulle du beskriva att er relation blev efter att hon flyttade? Har ni varit särbo, sambos och hur har det varit? Ja, jag har bott hos henne. Ja. Så det har inte varit något problem. Det har inte varit många dagar jag inte har bott där. Mm. Det var när jag var på en biltävling. Det var det ett par dagar. Jag vet inte varför. Åt mig har hon ju sagt att hon fick närmare till jobbet och sånt. Vet du, så... Ja,
Det är ju bra att hon kunde gå till jobben, att skotta fram bilen och åka till jobbet och sånt. Sådär. Mm. Men är din liksom uppfattning att ni flyttade dit tillsammans? Nej, hon sa ju att hon ville ju ha ett eget så att hon kunde vara för sig själv lite då. Vet du, sådär. Sen frågade jag henne, sen tyckte hon ju att det var bra, för hon har ju inte ätit någonting då. Då kunde vi äta tillsammans, och sen är ju frågan om jag kunde vara kvar och sånt. Ja, det har inte varit något problem och sånt. Jag har inte tvingat mig och sånt, vet du, så vet du. Så då. Och jag har stått för mycket av maten och sånt för att, ja. Mm. Okej. Och hur tyckte du då kring att hon ville skaffa sig en egen lägenhet och att hon behövde ha tid för sig själv? Ja, det var väl mycket för att Aron bodde hemma med tjejen sin och sånt som han hade då. För det var ju en, ja, det var inte hans tjej som han har nu, men det, det var ju mycket då. Som jag tänkte att det var väl mycket där sen att hon... Ja, hon... Men hur kände du kring det att hon ville flytta? Ja, det är... Det var väl inget speciellt så, eller det? Nej, okej. Okay. Du, kvällen då den 29 mars och natten här den 1 april. Du kan väl med egna ord berätta vad du minns om du börjar på kvällen. Berätta ja. Så långt du minns. Ja, Annika, hon... kom hem från jobbet och då frågade jag henne vad hon ville äta och sånt. Ja, hon var ju trött och sånt. Ja, men vi åker och äter någonting. Så hon satt och googlade på några bra hamburgare och sånt. Vet du, men ska vi bara äta hamburgare så här? Kan vi inte äta något riktigt så? Så hon hade lite förslag först in i Sandviken då, vet du. Sen rullade tiden på. Jaha, ska vi åka in till Sandviken och käka och sen åka tillbaka? Då klockan var ju 9:10 när vi gick ner till Valentino. Så då sa jag ju där att ja, men det är bättre att vi tar där då. Vet du. Sen käkade vi där. Hon åt ju inte upp allting som vanligt. Och så där. Hon tog någon pizza. Om hon tyckte det var så gott. Och där. Sen tog vi några öl. Jag låg vid förarna i ölen. Ja. Så då sen. Sen var det ju folk som var in där och sa att de skulle till Granliden. Så då frågade jag henne och sånt. Ja, men. Så då åkte hon hem först och sen kom hon ju ner till Granliden hon. Så där. Så. Och jag vet att jag köpte en öl inne där. Sen vet jag inget mer om någonting där inne. Tills jag fick det uppspelat på film och allting. Jag vet ingenting om det. Jag vet att en bilskojare, Christiansson, var där också. Blom, en konstnär, var där och... Sen Kepsante var där. Så jag vet ingenting. Så jag varit så paff när jag hade sett Aron och Sara var det där och sånt. Jag kommer inte ihåg någonting sen efter det. Jag kanske var där en halvtimme före Annika. Så jag vet inte ens när hon kom dit. Mm. Minns du någonting mer som hände under kvällen och natten? Att jag var ute i skogen och frös. Mm. Du sa att ni drack öl på Valentino och att du låg lite före. Mm. Ja, har du någon uppfattning om hur många öl du drack? 6. Var det på Valentino eller? Valentino. Mm. Jag drack på 4. Och hur kände du dig berusningsmässigt när du gick från Valentino då? Kände mig inget berusad alls. Sen tog jag en öl på Granliden och då... Ja, sen dess var det borta. Helt borta. Det har hänt fler gånger just på... När jag var på Granliden, så jag vet inte... Att man har inte kommit ihåg någonting om... Där. Just när du har varit på Granliden att det har hänt? Okej, okay. Inte i något annat sammanhang när du har druckit?
Alkohol? Att du har... Ja, då ska jag ha druckit mycket, mycket mängder. Mm. Så, men ofta så blir jag trött och somnar. Mm. Du, minns du någonting på Granliden, vad du gjorde där? Och... Ja, när jag kom dit så vet jag att jag gick upp och pratade med lite folk där uppe och sånt. Sen, jag vet inte när Annika kom dit. Jag vet inte när Aron och Sara hade varit där. Ingenting. Mm. Primecrime.se. Har du någon minne av att du lämnar Granliden? Ingenting. Nej. Har du någon minne av att du kommer hem till er bostad? Ingenting. Inga minnen därifrån alls? Nej. Ingenting på vägen hem. Nej. Det är icke någonting. Jag tänker, du har ju, fick ju se från övervakningsfilmen här från Granliden. Ja. Ja, det var inte så att du liksom, det väcks några minnen när du ser det? Nej, jag satt ju just och sov då, säger de ju. På. Mm. Men jag har inte någon minne alls, för Aron och Sara kom ju dit. Men det verkar ju inte Annika ha någon minne av att de var där heller. Men du säger att nästa sak du minns är att du är ute i skogen. Ja. Vad hände sen då? Sen går jag till en kåk som lyste och då såg jag att det var ett garage där. Då dunkade jag på det. Jag gick mot Övre Storvik i lok, mot mittet, eller Mattias, ett lokstall. Mm. Och minns du varför du gick dit? Ja, jag, vad heter det, gick ju... Ja, jag gick dit för att skulle få skjuts. För jag märkte att jag inte hade några nycklar till mitt lokstall, som jag, eller Mattias lokstall som jag skulle gå in i. Mm. Men vet du varför du skulle gå till lokstallet då? Ingen aning. Nej. Och när du kommer fram till det här garaget då, kommer du ihåg vad som hände där inne? Ja, det är svaga... Vet att han heter Linus som har det där garaget och också har en bilfirma där. Mm. Jag ville att han skulle kontakta mina söner. Kommer du ihåg varför du ville det då? Nej, jag frös. Jag ville komma. Jag kom ju inte in i loksallet för att jag hade ju ingen nyckel dit. Man hör ju på den här inspelningen att du säger att du har slagit ihjäl, na. Det säger du ett par gånger. Ja, ja, jag såg ju någonting att jag var blodig på tröjan. Så. Är det här någonting som du kommer ihåg nu? Det du säger att du såg att du var blodig på tröjan? Ja, det kommer jag ihåg där. Att jag var blodig på tröjan också, ja. Mm. Men kommer du ihåg att du sa så här som vi hörde på övervakningsfilmen? Att du hade slagit ihjäl henne? Ja, det är mycket diffusa. Mm. Mycket jag inte kommer ihåg därifrån. För att jag frös så hemskt när jag kom in där. Och för att jag hade bara en t-shirt så det var ju kallt. Mm. Kommer du ihåg om du har hanterat någon yxa här under kvällen eller natten? Det var ju någon svag aning på toalettdörren, men det är någonting som kommer upp. Jag har försökt tänkt, så jag... Men berätta om den minnesbilden då som kommer upp. Ja, att jag slog på toalettdörren. Sen har jag ingen aning alls om någonting. Men vet du, vad slog du med? En yxa. Och varför gjorde du det då, vet du det? För att jag ville in dit till Annika, för hon hade gått in och låst in sig där med sin telefon. Och varför ville du in dit? Ja, jag har någon svag aning om någon Emil. Och vad är det för aning då? Om någon Emil. Att någon Emil var där eller något sånt. Att det var någon som heter Emil som var i lägenheten? Ja, var där med henne. Och vad var det för Emil då?
ett icke. Det finns så många Emil. Så. Mm. Det finns ju en granne till er som heter Emil också. Mm. Minns du om han var där? Inte någonting. Du, den här yxan då som du använde för att slå på badrumsdörren. Var kom den ifrån? Ja, han kommer från det där lilla rummet, skrotrummet där. Det där sovrummet där. För jag säljer grejer på loppis och sånt. Ja, och... Var yxan någonting som du skulle sälja, eller? Jag förstår inte riktigt. Ja. Här är... Som jag såg nu var ju en tysk yxa det där. Mm. Men den här yxan, den kommer från lillrummet. Kommer du ihåg att du går och tar den? Nej, inte något så här på direkten eller som jag... Det är så mycket som är svart och si och så. Som man bara vaknade upp där i skogen. Det bara gick och gick. Jag visste inte vart. Jag bara gick och gick och gick. Jag snubblade och jag hade ju ramlat och slagit mig. Syndes. Jag var ju helt uppskrapad på benen och knäna och armen och allting. De skadorna, kommer de från när du gick i skogen? Ja, jag vet att jag ramlade i skogen där, för det var ju mörkt och sånt. Ja. Mm. Men du, det här som händer i bostaden då, kommer du ihåg? Annika har ju berättat att du ska ha skallat henne. Är det någonting du minns? Ingenting. Kommer inte ihåg någonting när vi gick hem, vilken väg vi gick. Ingenting. Och sen har hon berättat att ni gick ut. Eller att hon gick ut från bostaden efter att hon hade blivit skallad. Mm. Minns du det? Ingenting. Minns du om du var ute? Ingenting. Men du minns att du tar en yxa i lillrummet, eller skräprummet, eller vad du kallar det för. Ja. Och att du slår på badrumsdörren. Ja. För du tror att Annika är där inne med sin telefon, tyckte du sa. Ja, telefon och sen någon Emil. Mm. Men har du sett någon annan person i lägenheten? Nej, jag fick bara upp någonting i huvudet. Det var någon... Att jag trodde att det var någon där inne. Mm, men du menar att det skulle vara så att du inbillade dig att hon hade någon där? Ja. Men idag då, tror du att det var någon annan person där inne? Nej, det tror jag inte. Nej. Du, när du slår på med yxan på dörren, vad händer då? Blir det någon effekt av det på något sätt? Ja, det... Jag vet ju inte, men jag tror nog att det ger effekt med en yxa på dörren. Mm, men kommer du ihåg vad som hände? Nej, jag vet att jag bara slår med yxan på dörren. Mm. Kommer du ihåg om du kommer in i badrummet? Kommer icke ihåg. Kommer du ihåg om dörren öppnas? Kommer inte ihåg någonting om det. Kommer inte ihåg hur jag kom ut ifrån. Nej, kommer du ihåg om... polisen kom dit. Kommer inte ihåg någonting om det. Har inte hört. Ingenting. Polis prata med dig på något sätt. Nej. Så det är helt borta allting. Mm. Annika, du har ju hört vad hon har berättat då, att du skulle ha skrikit att du skulle slå ihjäl henne. Ja. Är det någonting som du kan komma ihåg? Nix. Det kommer jag inte ihåg. Nej. Skulle jag aldrig göra. Mm. Hon har också sagt att du skulle ha sagt här under kvällen eller natten när ni var hemma att hon skulle ha varit otrogen. Är det någonting som du har någon minne av? Jag vet ju att hon har ju hållit på och haft något fuffes med en Emil i alla fall. Så där har ju min son och jag konventerat henne med telefon som har varit helt galen längre tillbaka. Mm. Men du minns inte att du skulle ha sagt någonting här på natten om att hon var otrogen? Nej, det minns jag ingenting. Men det finns enligt dig då någon person som heter Emil som du tänker att hon har varit otrogen med tidigare? Eller haft något fuffens med? Ja, som hon har haft. Mm. Det vet vi
Då har vi ju konfronterat henne i sin telefon. Mm. På den här övervakningsfilmen så hör man ju att du pratar om att hon ska ha lånat ut pengar eller någonting sånt, säger du. Massvisa pengar. Mm. Känner du igen det? Ja, jag vet det. Mm. Har hon själv skrivit på lappar? Primecrime.se. Att hon har lånat ut pengar till någon? Mm. Okay. Kommer du ihåg att du pratade om det när du var i det här garaget? Ingenting. Det här att hon skulle ha lånat ut pengar då, är det någonting som du har... Det har varit någon diskussion mellan dig och Annika om tidigare? Det är ju frågan lite, för det har ju försvunnit mycket pengar av CIO-sovet. Och jag har ju sett olika konton hur det har minskat. Men hon har ju skött räkningarna och sånt, så det... Mm. Men är det något som har varit liksom någon diskussion eller något bråk mellan er? Jag har ju sagt det åt när vad har det... Sen när det här har kommit fram alldeles som jag... Ja, vi får väl ta det. Hon säger att hon själv att hon har ju att det är hennes pengar, men sådana pengar har hon ju aldrig kunnat få fram. Mm. Kommer du ihåg hur det gick till när du lämnade lägenheten på natten? Ingenting. Nej. Jag visade ju fotografier på hur det såg ut i lägenheten. Och man kunde se att det var lite stökigt och så i vardagsrummet. Vet du någonting om det? Nej, jag vet ingenting. Jag vet bara att det jag har läst på papper och si och så, att ena sonen min har varit in där och sparkat omkull några grejer också. Så jag kan inte ha gjort allt. Nej, okej. Okay. Men du minns inte att du gjorde någonting som orsakade någon kross eller nej? Hur kommer du ihåg när ni var på Valentino då? Och, ja, du minns ju inte att du träffade Annika på Granliden, men när ni var på Valentino, hur var stämningen mellan er då? Jättebra. Ja, var inte absolut något... ingenting. Vi satt och pratade med ägaren där och det var absolut inga problem. Så jag frågade Annika om hon ville. Ja, men jag ska bara hem en stund. Ja. För hon skulle väl hem på toa. För hon ville ju inte gå på toa någon annanstans. Men det var inget bråk eller? Ingen bråk alls. Ingenting. Det var jättebra. Vi hade köpt, godis och sånt, för vi skulle sitta dagen efter och kolla på motortävling. Som hjälmracet där neråt någonstans. Så vi hade, och jag hade köpt skinka som jag tänkte göra ordning och allting. Så där. Jaha. Allmänt trevligt. Jag hade köpt såna här påskägg som Annika gillar. Så hemskt som hon inte kan ge fan att äta. Så där hade jag köpt ett par påsar såna. Mm. Så vi skulle sitta där hemma för hon var ledig på lördagen. Då. Du, hur är det då? Har du varit svartsjuk? Nej. Åt Annika? Nej, men det är inget speciellt så där som jag... Men hon ger ju lite glåpgrejer och sånt. Åh, vilka snygga killar och sånt. Och gillar muskler och det på gymmet och sånt. Men det är ju inget speciellt. För att jag har ju skjutsat henne till gymmet mycket och sånt. För att hon hade ju ingen egen bil då. Mm. Så då skjutsade jag och jag betalade ju bensinen från 2001, 2002 och 2003 tills hon skaffade sin egen bil. De är få gånger som hon har tankat. Jag vet att hon har tankat en gång i en dieselbuss vi hörde då som hon fick tankade då. Men sen har jag stått för maten där hemma och sånt. Hon har stått för sin specialmat som hon äter och... Ja, men jag tänker att du har inte varit svartsjuk alls då mot henne, menar du?
Du pratade ju om att hon hade gjort något fuffens med någon som hette Emil. Ja, hon hade ju lånat ut massa pengar och hon har ju varit uppe i Östersund där och gått skola och sånt. Så. Ja, då. Hon har ju rasat ner i vikt och sånt. Och sen har hon ju sina tjejkompisar som är yngre som... Ja. Som är mycket, mycket yngre än henne som hon gillar att vara med och sånt. Sen har hon ju gillat att vara på gymmet och sånt. Och där får hon väl... Hon gillar ju att träna och sånt. För ger hon sig in på någonting då ger hon 100%. Tycker det är bara lite tråkigt att hon inte vill köra folkrace. För det... Jag har sagt att hon skulle göra det och det vart jag så paff när hon säger att jag säger att hon inte får köra. Det är andra som bromsade. Men, det... men du, hur har du känt kring det här då? Att hon går och tränar och att hon umgås som du säger med yngre kompisar och gillar muskler? Jag vet inte, det rör sig ju väldigt långsamt och jag är inte riktigt säker på att det rör sig framåt heller. Alltså, nej, okej. Okay. Mm. Han är lite i periferin, tror jag. Mm. Du, jag har ju läst upp och visat en lapp som du, ett meddelande som du försökte lämna ut i samband med ett häktesbesök. Jajamän. Ja, vad kan du säga om det meddelandet? Ja, jag vill ha koll på vad det som vad hon gör. Typ då, så där så att de kan kolla där. Att du ville ha koll på henne? Ja, ha koll. Jag har ju inte någon koll när jag satt inne och sånt. Men vad var det du ville ha koll på då? Ja, vad hon gör allting. Allt hon gör? Nej, inte allt hon gör, men jag ville ha koll på henne. Mm. Du skrev om att hon hade varit otrogen på den där lappen. Ja. Ja, var det det du ville hålla koll på? Ja, så att hon inte är med. Att... Typ Emil kommer dit och sådär eller något sånt. Mm. Som hon säger att hon inte har kontakt med, men hon säger det i vissa gånger och säger. Och... Ja. Det låter ju, tycker jag då, som att du är lite svartsjuk på den här Emil. Nej, det vill hon ha han som är så mycket yngre så då får hon väl ta han då. Du, jag har också läst upp lite textmeddelande och då är det ett... textmeddelande från 25 mars när du har skrivit till 25 och 26 mars, du har skrivit med Mattias och det är textmeddelande på sidan 532 och 534 i förundersökningsprotokollet där du skriver någonting om tönten från Västerås som hon skriver med Andreas, kommer du ihåg? Ja, det var någon på Instagram som hon hade hållit på att skriva med som hon inte verkar veta utav att hon känner till. Men hon har skickat massa hjärtan till henne och sånt. Mm. Och då skrev du, och det här är på sidan 534, till Mattias då, den 26 mars. Jag lär döda henne. Vad menar du med det? Ja, för jag står utanför bilen. Hon sitter i bilen för vi är på en biltävling då i Eskilstuna. Då sitter hon där. Då säger jag att hon skickar massa hjärtan till någon. Och då säger hon att hon skickar till Camilla. Och då kontaktar jag Camilla. Har du haft kontakt med Annika nu idag? Nej, säger hon då. Ja. Så då var det ju någon annan hon... Så där. Jag vill ha sympati bara från min son om det där. Jag skulle aldrig göra det. Mm. Men du skriver att du ska döda honom. Skulle du få sympati från sonen om du skriver? Ja, men att han skulle tycka typ synd om mig som för att hon håller på. För att vi har ju konfronterarna förut om att hon skickar hjärtan till andra av oss och så. Mm. Sen så var det också meddelanden som du skickade 24 mars i år. Det är en vecka innan det här hände. Ja. Och då är det på sidan 535 i förundersökningsprotokollet. Och då skriver du till honom att sitter på Valentino. Och ja, det är det här med Playboy. Mm. Kommer du ihåg det?
Ja, jag kommer ihåg. Mm. Då står hon delvis och delar ut sitt telefonnummer till bartenden där. Sådär. Att hon, ja, vi kan träna ihop och håller på där, vet du. Och då frågar jag varför hon delade ut till han. För ja, men bara träna ihop med den och se och så. Sen hade hon ju tyckt att det var en snygg playboy där då, men det var ju en intagen där. Det reagerar inte jag någon speciellt på alldeles som nu. Så skickar hon med hjärtan till den där också som på Valentino då, vad heter det? Och han har ju fru och sånt. Han är ju jättetrogen där alltså. Mm. Men du skrev ju här, snart händer det något ska du se. Har kollat upp vilken yxa. Ja, det där är ju bara för att få sympati utav mina söner. För att jag skulle ju aldrig göra det, vet du. Det har varit helt blackout i huvudet när man tar en yxa. Jag skulle aldrig kunna ha ihjäl en katt med en yxa. Skulle aldrig. Men du, de här skadorna som Annika fick den här natten. Mm. Vad tänker du om det? Hur tror du att hon fick dem? Ja, hon har fått dem av yxan, men ja, jag kommer ju inte ihåg någonting. Jag är så ångerfull så det finns inte. Mm. Finns inte ens ord till det. Men tror du att det är du som har använt yxan mot henne? Ja, det har vi ju sett på DNA och allting och mina fingeravtryck på yxan och såna saker. Jag har inga fler frågor, tack. Mm. Målsägaren betyder. Om man har en sak att fråga. Du sa här nyss att du skulle aldrig kunna göra någonting med en yxa mot någon. Ja, jag skulle aldrig kunna göra det åt någon. Och ändå tror du nu att det är du som har orsakat de här skadorna på Annika med yxan? Ja, för att det finns DNA på yxan och si och så. Mm. Okej. Okay. Och när du har suttit, nu är du frihetsberövad en tid, hur tankarna har gått hos dig då? Ja, jag har tänkt och läst och försökt kollat om det har kommit fram något mer om hur det här hade kunnat hänt. Det enda jag varit så fundersam när jag fick se filmen av Kristina och Johan där på Granliden, men jag kommer ju inte ihåg någonting därifrån. När hon dansade där med en kille där, och jag kommer inte ihåg någonting ifrån själva Granliden där. Så det kom upp nya grejer och jag sa det åt Johan och Kristina och jag sa det åt min advokat att jag vet ingenting om just det där. Att hon, ingenting. Jag visste inte ens att Aron och Sara var till Granliden. Jag vet. Jag förstår. Jag tänker mer på dina tankar om att liksom du är faktiskt ute frihetsberövad nu för att vara misstänkt och nu sitter här idag. Vad du har tänkt om det? Om du tror att du inte själv skulle vara kapabel till att göra något sånt här, menar jag. Ja, jag vet inte. Det lever bara alkoholen och som kommer. Och jag har sagt åt Kristina och Johan och advokaten att jag ska aldrig mer dricka. Och det har jag skrivit i brev till flera av det. Så lägg ner drickande, för det är absolut. Och det hoppas jag Annika också gör, för hon har inte. Står det en vinflaska hemma då, den kan inte stå många dagar innan hon dricker upp. Okej. Men den här lappen då som du försökte ge till dina söner där. Du satt ändå då och tyckte att du ville ha kontroll på Annika när du var frihetsberövad. Ja, jag vill ha koll på honom, för det är hon och mina barn jag älskar i det här livet. Så. Men på vilket sätt ville du ha koll på henne då? Ja, men så att hon inte springer där med någon annan eller något sånt. Men det får hon väl, det är väl upp till henne själv att hon vill göra det. Mm. Men du vill alltså smuggla ut en lapp för att de ska ha koll på henne så inte springer med någon annan, men du anser inte att du är svartsjuk? Ja, jag är inte svartsjuk. Eller det är inte. Vill hon ha någon annan, då får hon ha någon annan då. Men hon kunde väl säga det rakt ut åt mig istället då en natt. Annika har ju sagt att hon har försökt tagit upp med dig några gånger om er relation. Ja, inte där om att vi ska vara tillsammans eller något sånt. Att hon vill ju bo där själv och sånt, för att då göra lite andra grejer och sånt. Har de bott där själv då? Ja, det är inte många dagar. Eller det har varit några dagar när jag har varit på biltävling. Och då
Sen har ju hon varit med på biltävling och vi har haft... Men har hon sagt att hon vill vara själv, men du har ändå varit kvar där då? Förstår jag det rätt? Eller? Nej, jag har ju frågat hela tiden om jag får vara kvar och sånt. Och hon har inte sagt nej, för då hade jag åkt. Alldeles, för det är det till hennes bostad. Okej. Ja, jag har inga fler frågor, tack. Tack så mycket för svaren, varsågod. Tack. Lasse, du har aldrig tidigare betett dig till närmelsevis så illa som du är åtalad för att ha betett dig nu. Nej, det är jag så ångerfull över, så det finns inte ens ord. Om det skulle vara så att det är du som har gjort det här, vilket mycket tyder på. Ja, det tyder på det. Är det något särskilt du vill säga då? Ja, jag vill be så hemskt mycket om förlåtelse där. Jag lovar dig, jag ska aldrig mer dricka en alkohol där uppe, för det, alkoholen är ett helvete här i världen. Alltså, det finns ju de här sms'en och du har förklarat det, att du sökte sympati och sådär. Har du någonsin planerat att döda Annika? Nej. Det har du inte gjort? Nej. Man kan ju tycka att det är ett sammanträffande då att du har skrivit om yxa här i meddelandet. Vill du förklara vad är det som gör att, har det varit en fantasi eller vad är det som gör att det kommer upp? Nej, Annika och jag, vi har ju tittat på mycket filmer, jag vet inte vad han heter, filmer om yxor och ja, det är ju medeltider och si och så där vi har tittat, och hon har följt några långa serier som vi har suttit dagar och kvällar där och tittat, nej nu måste jag gå och lägga mig, nu måste jag. Det vet hon själv, jag vet inte vad filmerna heter, men det är något som hon har tittat och si och så. Och det. Så nej, jag skulle aldrig i min vilda fantasi göra någonting sånt. Nu vet ju inte vi vad du har tänkt där och då, eftersom du minns ju inte vad du har tänkt. Men kan du tänka dig att du skulle kunna vara i ett läge där du skulle vilja döda henne? Nej, jag skulle aldrig. Det är hon och mina barn som är allt i mitt liv. Och genom det här så har du satt i en jävla sits och förlorat väldigt mycket. Ja, förlorar allt. Så där. Jag har inga fler frågor, tack. Tack så mycket. Då är förhöret slut. Och det är nu förhör med Sofie Pettersson, och jag lämnar först ordet till åklagaren för frågan. Tack. Ja, Sofie, du vet väldigt mycket väl förstås vad det här gäller för någonting som du ska höras om. Ja, absolut. Vilken händelse. Ja, så att jag vill helt enkelt be dig berätta vad du gjorde för iakttagelse här vid Furuvägen i Storvik på natten då den 1 april. Ja, jag ska försöka. Ja, alltså jag låg och sov hemma hos min särbo som bor i 17A. Vaknade, jag vill inte säga något klockslag för att jag... vill inte säga något som inte stämmer. Jag minns bara att det var någon gång mellan 2 på natten och 2:30 på natten. Jag vaknade där av att det var någon som bankade på fönsterblecket i lägenheten nedanför. Och där vet jag att Lasses mamma bor. Jag vaknade i alla fall av att det slog och dunsade och hörde gap och skrik. Jag klev först inte upp för sängen, utan det var min särbo, och konstaterade att han såg Annika utanför där. Så då reste jag mig upp och kände på en gång att det har varit lite livat under de där åren Annika har bott under mig. Så att jag kände bara att jag hade fått nog. Kände att jag ville ringa polisen då, och att de fick komma och prata med dem. Då. Jag vet inte, jag hade någon känsla av att det kunde barka ut för, liksom, för båda var alkoholpåverkade och det syntes ganska väl. Annika hade gick i strumpfötter. Ja, men de var väldigt upprörda och skrek och gapade åt varandra. Det var de första iakttagelserna. Det får jag bara fråga, du sa att de var väldigt upprörda. Var båda upprörda? Ja, först, alltså Annika var mest upprörd och skrek och gapade och att... till Lasse då, att hans föräldrar, alltså, de är lika dum i huvudet som du, och du har ju för fan slagit mig, skrek hon. Det var det första jag hörde. Och sen såg jag inte Lasse, men jag hörde att han svarade tillbaka att har jag slagit dig, det har jag så fan heller.
Sen gick de liksom bort emot parkeringen, så jag såg ju inte någon av dem. Men då stod jag i samtal med polisen redan då, liksom innan jag ens hade lämnat lägenheten på 17A. Sen såg jag att Annika gick hem till våran port, 15B. Hon kom inte in, för hon hade väl antagligen ingen nyckel med sig, eller tagg. Lasse gick in i 15, gud då blir det C, A, 15 C. Osäker vem som kom efter. 15C. Han gick i alla fall in i en annan port. Och då samrådde jag med polisen jag hade i telefon att jag skulle gå över. Men eftersom Annika inte hade kommit in än från porten så, och Lasse hade gått in i 15C, så avvaktade jag en stund. Sen öppnade Lasse porten i 15B och Annika var på väg och skulle gå in, men han stängde dörren. Så hon kom inte in. Och sen så kanske efter en kvart så var de båda inne i lägenheten, skulle jag väl tro. Jag var osäker på det, men jag gick i alla fall hem till 15B medan jag hade polisen i telefonen. Och då hörde jag att båda var inne i lägenheten. Och vad hörde du från lägenheten? Ja, jag hade lite svårt att fokusera eftersom jag samtalade med polisen också. Och jag var hade ganska mycket adrenalin i kroppen. Men jag hörde bara att... Det jag hörde var i alla fall att Lasse skrek och gapade. Och att hon skrek inifrån toaletten. Låt mig vara, jag sitter på toaletten. Och sen hörde jag någon porslinsaktigt krascha i golvet. Och sen kom polispatrullen ganska snabbt, första polispatrullen. Och då skulle de knacka på dörren och be han öppna dörren. Och han skrek åt poliserna att de kunde dra åt helvete, att de var fittor. Och sen bad de mig bara gå upp till mig då. För då skulle de ju slå in, bryta upp dörren då. Så det enda jag har hört är att han har skrikit... Jag kan inte säga vad han skrek eftersom jag var uppe hos mig. Liksom. Men jag hörde innan att han skrek någonting och att Annika skrek, låt mig vara, jag sitter på toaletten. Men han var allmänt upprörd då och skrek så där till poliserna. Och sen var jag uppe i min lägenhet. Sen när de hade brytit upp dörren så gick jag ner igen för att... Deras yngsta son Aron var där och var väldigt upprörd och hade sparkat en bula på porten. Så då liksom väl poliserna liksom ta hand om honom då utanför, så gick jag in till Annika som låg i badrummet efter de hade brytit. Och hur var det med henne då när du kom in i badrummet? Ja, alltså hon var ju väldigt talför och klar var hon. Tyckte hon var ovanligt lugn för situationen, men det var ju ingen trevlig syn för mig som kom in där i alla fall. Nej, och vad var det du såg då? Jag såg hårtussar, låg lite överallt på golvet. Det var blodstänk på duschdraperi och på kaklet längst in i badrummet. Såg att hon var blodig i huvudet, bak i nacken. Hon var blodig på fingrar och händer, ansikte. Jag tyckte jag skymtade ett finger som nästan var av. Hur illa det var vet jag inte, för hon ville inte släppa fingret. Hon låg liksom och höll i det på sidan så här. Prata lugnt och försiktigt. Och hon sa bara att han var svartsjuk igen och att han aldrig har gett sig på henne så här förut. Och att hon hade skyddat sig, visat att hon hade liksom skyddat sig så här, att han hade kommit in med en yxavslag mot henne. Det var väl dels det. Nu när du säger att han var svartsjuk och hade slagit eller kommit in med en yxa. Vem var han, sa hon det? Ja, hon sa att det var Lasse. Du, jag tänkte bara fråga dig. Du sa att du hörde att Annika skrek när du var utanför. Innan du kom in. Att låt mig vara. Hon sätter på toa. Och sen att du hörde att Lasse skrek. Men du hörde inte vad han skrek. Förstod jag rätt då? Ja. Hörde du någon gång något vad han skrek? Nej, det gjorde jag faktiskt inte. Nej. För du har berättat när du hördes av polisen. Du kommer ihåg att... Polisen har hållit för med dig.
så har du berättat en sak som du ska ha hört att han skrek. Ja, men jag tror inte att jag minns det nu. Vad sa du? Jag minns inte det nu liksom. Nej. Därför vill jag inte säga någonting. Nej, okej. Okay. Men då tänkte jag att jag ska läsa vad polisen har antecknat då vid det här förhöret. Så får vi se om du kan komma ihåg det. Ja, absolut. Och det här är ett förhör som börjar på sidan 273. Det hölls den 4 april i din bostad. Ja, nu klingar det, men du får säga om du vill. Ja, och då på sidan 274 i stycket på mitten som börjar, men innan polisen kom. Mm. Och då så står det så här, han skrek och gapade, jag hörde inte allt, men han skrek att hon hade knullat med någon. Ja, Emil. Precis, det var det som klingar nu också. Mm. Jag har hört ganska mycket från den här lägenheten under 2 år. Så, att det, ja, och så är jag lite nervös nu också. Så att det blir liksom, och jag vill inte säga saker som jag inte är säker på. Men nu när du säger det så vet jag att, ja, att det var så. Det stämmer. Mm. Ja. Och därför förstod jag att det handlade om svartsjuka. Ja, okej. Okay. Men då har jag inga fler frågor. Tack. Mm. Tack så mycket. Måste jag inbjuda dig? Nej, tack. Försvarare? Ja, tack. Någon enstaka fråga. Hej. Hej. Jag tänker i det första skedet när du hör att de är upprörda på varandra och du bestämmer för att ringa polisen. Uppfattade du att Lasse och Annika var påverkade på något sätt? Ja, av alkohol. Bägge två? Ja. Okay. Och hur kunde du göra den bedömningen? Alltså hur märkte du det? Jag tyckte det syndes på att de vinglade och... Ja. Okej. Okay. Vinglade och liksom... var upprörda, för jag har inte sett det tidigare när de har liksom varit nykter och det varit vanliga dagar. Mm. Mm. Och det såg du på båda Annika och på Lasse? Ja, det gjorde jag. Inga fler frågor, tack. Mm. Tack så mycket. Då är förhöret slut. Och jag säger till... Det är nu förhör med Emil Hemsén och jag lämnar först ordet till åklagaren för frågor. Varsågod. Mm, tack. Ja, Emil. Hej. Hej. Jag ville fråga dig, vi har förstått att du bor på Furuvägen 15B i Storvik, det stämmer? Ja. Ja. Och natten den 1 april så ska du ha hört och sett en del kring ett bråk som hände i det huset. Kan du själv berätta med egna ord vad du kommer ihåg? Vad du gjorde för iakttagelse, så ställer jag lite frågor kring det sen. Ja, heter det... Jag var hos en kompis först och så ja, kom jag hem på kvällen eller ja, natten, 12-10 eller någonting sånt där. Och så ja, satte vi datorn lite och sen, jag vet inte riktigt hur lång tid det hade gått. Men jag drack någon öl och så drack jag lite mynt. Men så efter ett tag så, ja, det hördes att det var ordentligt bråk i lägenheten bredvid. Och ja, massa gap och skrik och bråk. Och så ja, efter ett tag så, ja men... Det kändes väl som att det var för mycket. Jag kanske måste ja, gå och kolla till då. Och så ja, bankade jag på dörren. Och så ja, till slut så ja, kom hon ju öppna och så ja, var ju bråkig och så. Ja, hon, ja, Annika heter hon väl. Ja, men i alla fall skrek då att hon skulle ringa polisen. Och så, ja men, ja, han drog igen dörren och så. Så ja, gick jag in till mig och så heter det, ja, jag tror det går lättare om du ställer lite frågor. Mm, okej. Okay. Ja, du sa att det var bråk i lägenheten bredvid. Vilka är det som bor där? Ja, vad heter det? Ja, Arons pappa och mamma som jag har förstått det då. Mm. Är det Annika som sitter här? Ja. Ja. Och Lasse, känner du igen honom? Ja. Mm. Du sa att det var gap och skrik. Kan du beskriva det närmare? Hur det lät? Ja, alltså, jag vet inte hur jag ska beskriva, men det lät väl inte bra. Nej. Men var det en man som skrek eller en kvinna som skrek eller både och? Nej, det var väl både och, mest mannen då. Mm. Hörde du någonting vad som skreks? Ja, någon gång så skrek han ju att jag ska slå ihjäl det där. Men jag vet inte riktigt exakt när och så. Mm. Kommer du ihåg om du hörde något annat som uttalades? Antingen från mannen eller kvinnan där inne? Ja, någonting, ja, men om att hon skulle haft sex med någon som heter Emil då. Mm. Okej. Okay.
Du sa att det var mest mannen som lät då. Hur lät han? Arg. Ja. Och så sa du att när du knackade på så öppnade han. Och var det Lasse då som öppnade? Ja. Och då så sa du att han var bråkig. Ja, men alltså, han försökte slå mig, men jag duckade ner bara. Mm. Så slet han ju igen dörren efter det. Ah, vad sa du, han slet? Ja, alltså drog igen dörren in till lägenheten. Ja, ah, okej. Okay. Sa han någonting till dig då när han öppnade? Minns du det? Nej, inte vad jag kommer ihåg specifikt nu. Men om jag minns rätt så var det då jag hörde att hon skrek ring polisen. Mm. Såg du henne någonting? Nej. Nej. Och sen så sa du att du hörde att någon skrek jag ska slå ihjäl dig. Var det riktigt? Ja. Ja. Och vem var det som skrek det? Ja, Lasse då, antar jag. För det var väl ingen mer man där inne. Men det var en man som skrek? Ja. Och det kunde du inte riktigt placera i tiden, förstod jag det? Ja. Mm. Du, vad hände sen då? Efter att dörren hade dragits igen? Ja, då gick jag inte med. Och så, ja, men eftersom att han skulle hålla på och bråka så tog jag bordsbenet ifrån köksbordet och skulle gå och knacka på igen. Mm. Och då mötte jag grannen i trappen och då hade hon polisen i telefon. Okay. Mm. Och så då, ja, men då var det ingen mer med det liksom. Ja, då gick in med det till mig. Mm. Och sen, ja, men typ stod vi där vid trappen och väntade på att polisen skulle komma. Mm. Var du kvar där när polisen kom? Mm. Ja, jag vet inte om jag var i trappen eller om jag var inne i min lägenhet just precis då när de kom. Mm. Hörde du någonting, om det sades någonting inifrån lägenheten när polisen kom? Nej, inte vad jag kan komma ihåg just nu i alla fall. Så. Nej. Mm. Då har jag inga fler frågor, tack. Tack så mycket. Målsägande biträdet, varsågod. Jag har inga frågor, tack. Försvararen, varsågod. Försvaret har inga frågor. Du sa, jag uppfattade inte riktigt vad du sa, du hörde honom skrika jag ska slå ihjäl. Ja. Och vem skulle han slå ihjäl? Ja, Annika då, antar jag. Sa han jag ska slå ihjäl dig eller sa han jag ska slå ihjäl er? Nej, dig. Dig, sa han. Ja. Mm. Jag är 99% säker på det. Ja. Och det hörde du genom den stängda dörren? Mm, ja. Okay, ja. Om det är några ytterligare frågor så är förhöret slut. Linus Granström och jag lämnar ordet till åklagaren. Mm. Ja, 1 april var du med i en polispatrull på Furuvägen i Storvik. Ja. Ja, berätta vad som hände. Ja. Vi får ett larm om bråk i bostad. Jag kommer inte ihåg om det var grannar eller vem de som hade ringt in, men att det var högt och dunsa skrik från en lägenhet ute i Storvik. Ja, kan du ta mikrofonen och brida den lite grann åt ditt håll? Sådär. Tack ska du. Är det bättre? Ja. Det är det. Jag och min kollega åker dit. Har väl en, jag kommer inte ihåg, 10-15 minuter framkörningstid. När vi landar på platsen så möts vi upp av en granne som ska bo precis där i krokarna. Går in i trapphuset, möter även upp grannen som bor precis bredvid, vägg i vägg. Jag kommer inte ihåg vad han heter nu i namn, men och på han lät det som att det var vanligt. Det brukade vara stökigt, livat. Så det var egentligen inte något värre än så vad vi tänkte. Precis innan vi knackar på så kommer, som vi förstår då, Aron, sonen, till de som bodde där i lägenheten. Och var ju väldigt upprörd tillsammans med sin flickvän, tror jag. Så vi släpper in dem i trapphuset och tänker att de kan ju säkert vara med och lugna om det skulle vara stökigt. Om man känner igen rösten liksom från grabben.
Sen knackade jag på. Och möts av en mans röst som jag hör står väldigt nära dörren, liksom, inte lägenheten. Och han låter väldigt arg. Skriker något med att ni ska komma inte in. Och sen säger han, jag kommer döda er och henne. Och sen hör vi, eller jag, bara ett skrik, ett kvinnoskrik. Hon säger inget, alltså bara ett, som jag tolkar, ett liksom panikskrik rakt ut i tomma inte, liksom. Vi har med oss brytjärn, så vi, då börjar vi bryta dörren direkt. Vi, ja, vad kan det ta? Jag kommer inte exakt ihåg hur lång tid, men dörren krånglar lite och får upp. Jag var så mjuk, men ja, säg 30-40 sekunder kanske innan vi tar oss in i lägenheten. Och kommer in direkt, ser i hallen att det är, ju, det är glas och det är någon kruka som har fallit och det är liksom stökigt. Man ser att det var lite... ja, man ser att det, varit, det har hänt någonting liksom där. Kollar in till höger direkt. För när vi kommer in så ser vi ingen. Kollar inte höger där ett långt avlångt badrum är. Då säger jag att dörren är sönderslagen vid handtaget. Och där inne ligger en kvinna som visar sig vara Annika. Och ligger liksom längst in i hörnet. Och ser att det är mycket blod på henne. Så kollegan... Och jag försöker säkra upp lägenheten och kolla till henne snabbt. Hon är ändå vaken och talbar och får snabba liksom anblick där. Att det är liksom inte något som forsar just nu, utan ni ser att det är blod i handen och huvudet. Och hon säger att hon blev huggen. Så vi kollar till henne lite snabbt. Ser att hon ändå är vaken och talbar och det är inte något så här super pågående som sprutar blod. Liksom. Så vi säkrar upp lägenheten. Kollar igenom hela den och ser att den är tom. Alltså det är ingen fler än henne där och vi. Ser att balkongdörren är öppen och att det är fotspår ute i snön. Bort från lägenheten. Så där och då har vi en misstänkt på fri fot. Så vi säkrar bara upp lägenheten egentligen. Vi har ropat till fler bilar. Vi ropade till en bil redan innan vi kom fram att någon skulle börja styra ifall vi behövde hjälp. Så de var ju redan på rull. Och så vi frös läget egentligen så gott vi kunde. Fick hjälp av en granne att vårda Annika då, medan vi kunde säkra upp lägenheten ifall misstänkt skulle komma tillbaks. Mm. Du, sa hon någonting om vad som hade hänt? Jag fick inte ut henne jättemycket och jag var inte inne med henne särskilt länge. Men att hon blev huggen sa hon i början flera gånger. Att hon blev huggen och jag såg på handen att det var något finger som hade gått av. Och sen var det mycket blod, men det var svårt att se vart blodet kom från. Om det var handen, för låg med handen upp mot huvudet också. Mm. Sen var det svårt att få ut henne. Hon var ju, som jag upplevde, väldigt otrolig chock. Men... Sa hon på vilket vis hon hade blivit huggen? Jag försöker minnas tillbaks. Jag vet inte om hon sa där och då om det var kniv eller om det var yxa. Men ja, det enda jag kommer ihåg är att hon sa att hon blev huggen. Mm. Men det var det ordet använde hon, huggen. Ja. Mm. Okej, okay, tack. Jag har inga fler frågor. Målsägande beträdet, varsågod. Jag har inga frågor, tack. Försvararen? Ja, tack. Den här uppgiften om att hon har sagt att hon blir huggen, är du säker på det? Ja, för det var det enda egentligen jag kom ihåg. Okej. Okay. Som sa precis i början. Mm. Nej, för jag sitter med din PM, ditt avrapporterings PM från händelsen framför mig. Och där kan jag inte se att det står någonting om att hon har uppgett det. Nej.
Det kan inte vara så att det är någonting, en slutsats du har dragit efteråt, att det var något annat hon sa i självverket. Nej, jag känner mig säker på att hon sa att hon blev huggen. Sen vet jag inte varför jag inte har skrivit det i så fall. Nej, okej. Okay, okay. Om vi backar bandet lite grann så sa du här att det du hörde skrikas inifrån lägenheten var: kom inte in, jag dödar er och henne. Ja. Var det rätt uppfattat? Det är en nyansskillnad, men om jag påstår att det som du har hört snarare är: kom inte in, eller kommer ni in så dödar jag er och henne. Kan det vara det som du har hört? Primecrime.se. Det är en liten skillnad mellan de två. Ja, på hur du betonar det, men det kan jag inte riktigt svara på. Den där liksom, det är den meningen. Ja, jag förstår. Det var en arg röst och han sa: kom inte in, jag hugger er, eller jag dödar er och henne. Ja, okej. Okay. Sen hur man... Ja, nej, jag förstår att det är svårt att komma ihåg. Jag är på sidan 72, stycket näst längst ner i förhörspersonens PM. Och där har det skrivits: då svarar manspersonen, citat: kommer ni in så dödar jag er och henne, slutcitat. Så det kan ha varit så han har sagt. Ja, alltså, den kast. Mm. Det är sista frågan, Linus. Jag tänker på... Du berättade att Aron är på platsen och jag vet att Aron kommer in i lägenheten sen också. Ja. Gör han någonting in i lägenheten? Inte vad jag ser. Han är inne i hallen, vill jag säga. Det är inte så att han välter någon vas eller sådär? Det kommer jag inte ihåg, men det är möjligt. Han var väldigt... Ja, frustrerad och agiterad. Ja. Och särskilt i chock han också. Jag förstår. Så på sidan 73, mitt i ungefär, stycket börjar: Aron är otroligt. Andra meningen där är: ej fysisk, men han välter typen vas in i lägenheten. Ja, men då stämmer det. Ja. Ja. Då har jag inga fler frågor, tack. Mm. Jag har bara en fråga. Jag tänkte, när ni knackade på dörren, ja, sa ni då att ni kom från polisen? Ja. Ja. Tack. Mm. Tack så mycket. Då är förhöret slut. Det är nu förhör med Rampoeng Gamti Lönn och jag lämnar först ordet till åklagaren för frågor. Varsågod. Jag kanske tar samma dag. Ja, jag har förstått att du arbetade på Granliden den 1 april i år. Jag tror att jag kanske har kunnat ta mig an till Granliden när man tillnyggdjur med i Sarabin. Vem är det? Ja. Mm. Och då skulle jag vilja fråga dig om du där den här natten gjorde några iakttagelser av Annika Isaksson och Lasse Blomqvist. När man tillgängde med sa de sanketade när ni tick och upp Annika Isaksson och Lasse Blomqvist. Sanket. Om iakttagelser. Ja, det var väl normalt. Mm. Men såg du dem på Granliden den här natten? Det var det hen som kom ner till Granliden, kunde ni? Ja. Ja. Mm. Och var det något särskilt som du tänkte på i det du såg? Kom ner till hen när kvinnan mer där pisset mig. Det är nyckeln där pisset mig. Kom med mer där pisset. Kan du dem där? Kan man dem där? Nej, det var väl inget speciellt. De var där och jag drack på ett vanligt sätt, så att säga. Mm. Umgicks de tillsammans på Granliden? Nej, var han kausong kon kau len gan men kau gjorde gan lekko len gan. Kau gjorde gan, ko pön ko rujja gan mot, ko me ko. Ja, jag gjorde, de var tillsammans och med, jag menar, det är kompisar, de känner ju kompisar, ja, de var ju tillsammans så. Mm. Hände det något särskilt som gjorde att du, som du reagerade på? Det är mer like pisset gud kun med mer sagt jag gud kun till kun kit var man. Mm, eller pitbockat i det pisset. Gå. Tån så tar jag. Kau den lamma gav dig med luna. Ja, det var på slutet. Då dansade hon med lite yngre personer, ungdomar. Mm. Det var nog en kon med bak. Annika var här. Jag hade med mig sin kuafän hung eller med mig. Och jag vet, jag gick fram till Annika och sa det att ja, det kanske inte är så bra att du gör så här, att din man eller din pojkvän kanske blir svartsjuk. Mm. Såg du om han
reagerade på något särskilt sätt, Lasse? Låda är med vad Lasse är med på att kriga alla episet med Jan Dai. Lasse är nangla och tjong ute Annika. Ja, Lasse satt och vet du stirrade på Annika. Och jag känner ju honom och min känsla var då att ah, nej, det här verkar inte så bra. Och det var då jag gick och sa det till Annika. Mm, vad var det som inte kändes bra för dig? Låt dig komma bak och komma och söka mig dig jag har hittat mig. Det var mycket, mycket ungdomar som dansade där och jag var rädd för just det här att det skulle uppstå svartsjuka. Och... Mm. Var det någonting hos Lasse som gjorde att du misstänkte att han var svartsjuk? Nej, nej, nej. Jag tänkte mig själv. Jag vill inte ha bra. Oj, förlåt. Det var någonting som jag bara jag tänkte för mig själv. Okej. Okay. Mm. Såg du om Lasse sov någonting på Granliden? Om han sov? Sov. Lokunde i hindusanket var Lasse dig lapp till Granliden. Det var lokunde på bok. Han lapp nä. Tänk vi lärde dig lök lär och alla inga. Han satt så här och vet du, stirrade på henne och det var lite så här då. Och sen så, då gick jag och vet du, ja, ruska om honom lite grann så att ja, sov inte, det är ganska sent redan. Mm. Okej, okay. Tack, jag har inga fler frågor. Mm. Målsägande beträdet? Ja, någon fråga bara. Tyckte du att Lasse verkade svartsjuk? Förstod jag dig rätt då? Vad sa du något? Tyckte du att Lasse verkade svartsjuk den här kvällen? Tyckte hon då att han tog upp till gång Lasse, hon kippade kvar och hung med. Jo, han var svartsjuk. Och hur uppfattade du det? Då låg hon så upp gäng i Tamay gäng i. Jag har sett vävtan hon kvar gäng. Jag gjorde kvar gäng nann, kvar gäng jag lor gäng. Jag såg det på hans ögon, jag menar jag har ju känt honom ganska länge så att jag såg det på honom. Ja, att han var det. Okej, tack. Inga fler frågor. Jag blir lite förvirrad. Du säger först att det var du som drog slutsatsen att Lasse var svartsjuk. Jag tar ni på en gång nu. Man kan inte ha räknat gå bak på att Ben Gansarokon, hon kan hon en var Lasse hund. Och sen när du får en ledande fråga från målsägande beträdet så uppfattar du att han var svartsjuk. Det är Tanai Kwamlit Ham. Tanai Kwamlit Ham, en namn Makini. Hon går bak på att hon går då och hon kan driva kåk och hund. Uppfattar du att han var svartsjuk eller var det en slutsats du drog? Nej det, hon pengansar upp kong, hon pengkankit kong, hon en var kau hung ry, hon du och hon hen, var kau hung ting. Jag såg det. Du såg det. Varför sa du först då att det var en slutsats du drog, att du inte såg det? Jag tar mig makini, tar mig kun, tar det, hon går bak, pengkankit kong, hon en var kau hung. ก็เรารู้จักเค้ามารู้จักเค้ามานานเค้ามาเค้ามานานๆมาทีแต่เรารู้ว่าเค้ามากันแค่ 2 คนแต่ละเซกก็จะแบบอันนั้นนิดนึงคือแบบเราหยอกกันได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันหยอกกันบางทีมันก็หยอก därför att jag har ju känt honom ganska länge. De har ju kommit dit under alltså då och då under en ganska lång tid och ja, han är ju lite på det sättet men samtidigt vi har ju vet du, skämtat mycket med varandra och så, men ja, han är ju lite sådär. Jag har inga fler frågor, tack. Ja, jag menar i Katan. När vi frågade för att du gick fram till Annika och sa någonting till henne. Är ni på Tana när kvinnan kom på dörren här? Annika lägger på dig bak och läser klankar på kanske med. Ja. Och kommer du ihåg om du gestikulerade på något sätt? Jag kunde tända mig var här kon tamtab bak mig bak kan eller bak mig med. Nej, det är Annika då. Eller kapella bara Annika gör man inte så. Alltså, ja, nej jag gick fram till Annika och sa att jag gör inte så. Dansar till törn eller det var man låg du låg mig jag hänga. För att jag menar, hon höll på att dansa där och jag var rädd att om det skulle inträffa något då.
Men vi har sett en övervakningsfilm ifrån den här kvällen. Partingting råkade du video tacka kunni makankongkongran. Och där pekar du och där går du fram till Annika och det ser ut som du säger någonting och sen pekar du mot det hörn där Lasse satt. På var nej nan råk och hinna kunna dörren här Annika lockade i bakarna i sakjanka på Annika lå i hinna var kunna man var kunna chipa i tang till Lasse nang jo. Jag jamma där jag bara Annika var Jag kommer ihåg att jag sa det till Annika att man håller inte på så här att vet du, din man sitter ju där borta att vet du, håller inte på att dansa med andra på det här viset. Mm. Sen om jag inte kommer ihåg fel så såg det ut som du skrattade på filmen när du pekade. Låtat på mig jag med pitt och när väl att hon chi när klipp när klippnan till av hem videonan går du man kan höra. När vi frågade Annika om det här så sa hon att du sa till henne att Lasse satt och sov. När väl råd det tam Annika till Kani Annika går bak vart till hon dig bak upp kautanan går kuva Lasse kau hönang lapp jo. อาจจะใช่เพราะว่าเราวิ่งไปวิ่งมาแล้วเราได้ไปบอกเขาจริงๆครั้งนึงว่าเราไม่อยากให้เขาเต้นกับผู้ชายอ่ะเรากลัวสามีเขาหึงแล้วเซ่เขานั่งอยู่อย่างงี้เราก็บอกว่าอ๋อจะเลิกแล้วอ่ะเราก็แล้วเซ่ท่านจะ can stem att jag kan ha sagt det jag sprang ju lite fram och tillbaka där och jag sa till henne att inte hålla på och dansa på det här viset att han är svartsjuk och men ja, han satt ju så här och alla när kan vara att jag lappar. Och det var som att han sov och jag sa väl det till Annika också kanske. Men pratade du med Annika flera gånger? Jo, men kan jag kunde på Annika lite kan när kvinnan. ครั้งเดียวแต่ครั้งที่สองอาจจะบอกเขาว่ารัสเซียหลับนี่แหละอาจจะใช่เพราะว่าเราบอกครั้งเดียวแล้วครั้งที่สองอาจจะบอกในเราบอกไอ้อันนี้กล่าวว่าไอ้เธอจะเต้นกับผู้ชายเพราะว่าเรากลัวรัสเซียจะนั่งอยู่ตรงนั้นเองกงมันคงจะเป็นอันดับกงเองดูคงจะสอดทิลอันนี้กับว่าท่านว่าทุนนี่จะสกอลล์ปุ๊บดันซ์อะไรแบบนี้แต่ฉันสั่งว่าคงจะอีกหนึ่งว่าท่านสั่งว่าท่านสั่งว่าท่านสั่งNej. Inga fler. Då så, då är förhöret slut. Och det är nu förhör med Cissi Peng och jag lämnar först ordet till åklagaren som får inleda med frågor. Ja. Tack. Ja, Cissi, jag har sett notering om att du arbetar som läkare på ortopedavdelningen vid Gävle sjukhus. Stämmer det? Det stämmer. Ja. På morgonen den 1 april så ska du ha träffat Annika Isaksson som sitter här med mig. Är det riktigt? Det stämmer. Ja. Kan du berätta vad du gjorde för iakttagelser av henne och vad hon berättade för dig vid det här tillfället? Jag var ju alltså då ortopedjour den natten och blev uppringd klockan 3, någon gång ungefär 3 på 10 natten av min kollega som var kirurgjour och mottagande doktor vid Annikas ankomst till akuten. Jag kommer dit i form av ortopedjour och ska bedöma handen eftersom man från kirurgens sida har noterat att det var en skada på fingrarna helt enkelt. Så att det är därför jag kommer dit. Och när jag kommer dit då så ligger Annika på britsen och man kan se direkt när man kommer in i rummet att det är ganska mycket blod på patienten och man kan se en skada på vänster hand, vilket var det jag var tillkallad för. Helt enkelt. Mm. Och berättade hon någonting för dig om vad som hade hänt, hur hon hade fått den här skadan på handen? Jag minns inte exakt vem det var som sa vad, men jag fick ju rapport från min kollega, kirurgen, om händelseförloppet. Och hon hade redan tagit anamnesen från Annika vid tillfället. Så jag penetrerade inte så mycket mer där och då, precis när jag kom fram i salen, om från Annika just då, om vad som hade hänt. Jag fick rapporten från,
från kirurgkåren. Och när vi pratade om vad som hade hänt så minns jag det som att Annika instämde i rapporten helt enkelt. Okej. När jag läser ett polisförhörsmål med dig så är det antecknat att du har sagt på ett lite annat sätt då när du hörde som... Okay. Ja. Och det var ett förhörsmål den 12 april. På sidan 339 finns det infört. Och då, med rättens tillstånd, så vill jag läsa från det tredje stycket. Nerifrån så står det: Sissi frågade kvinnan om hur hon hade fått sina skador. Så då ser det ut som att du ändå hade frågat henne. Det kan säkert stämma. Jag minns inte just nu. Nej, jag förstår att det kan vara lätt att det blir så. Och då har man antecknat att kvinnan svarade att hon trodde att hon försökt skydda sig mot yxvåldet med vänstra handen. Kvinnan trodde det och uppgav att det gått snabbt. Och sen i meningen ovanför så står det också då att vi frågar vad som har hänt, och så står det antecknat: kvinnan svarade att mannen attackerade henne med en yxa och att det var oprovocerat. Nu minns jag. För att vi, så fort vi kom in så började jag undersöka handen ordentligt. Och när jag undersökte så pratade jag med patienten och försöker lista ut hur skadan hade åstadkommits och vad man kunde misstänka för andra skador, ifall det fanns något annat som man skulle kunna missa. Och då gick det till så som du beskrev, som jag... Okay. Kommer du ihåg någonting om hur hon uppträdde? Jag upplevde henne som skärrad efter händelsen. Det gjorde jag. Tack, men då har jag inga fler frågor. Tack så mycket. Målsägande beträdet. Nej, tack. Jag har inga frågor. Försvararen. Någon enstaka fråga. Hej. Hej. Du, jag funderar på, bara så jag förstår. Du sa att någon på kirurgjouren, sa du va, hade tagit anamnes från Annika. Ja, precis. Och det betyder att de har pratat med Annika om vad som har hänt. Ja, exakt. Det normala förfarandet vid ett sånt här akutlarm är ju att ambulansen rapporterar till den mottagande läkaren. Och oftast är det kirurgjouren då. Så då får kirurgen en rapport från ambulans och från, ja, egentligen från ambulanspersonalen om vad de har iakttagit på plats och vad de har fått fram för information och vad de har gjort för någonting på plats och på vägen till sjukhuset. Okay. Och sen ringer den mottagande läkaren eventuella konsulter som behöver vara där för bedömningen, vilket då var jag i det här fallet. Okej. Okay. Men kirurgjouren hade också pratat med Annika innan du pratade med henne? Ja, precis. Okej. Okay. Och när man tar anamnes då är det brukligt att man hör vad som har hänt, vad patienten har för uppfattning och... Ja, precis. Anamnesen är en term vi tar för att ta historia av vad som har hänt. Alltså helt enkelt... Ja, när man pratar med patienten och försöker lista ut vad det som har hänt och vad patienten har för besvär. Och, okay. Ja. Mm. Och då, bara så jag förstod det rätt, då har den personen som pratar med patienten redan fått information från ambulansen till exempel. Utifrån vad de har gjort för observationer. Det är absolut en del av skapandet av bilden av vad som har hänt förstås. Vad bra, då har jag inga fler frågor, tack. Mm. Tack så mycket. Om du inte är något ytterligare så är förhöret slut. Och då tackar jag. Hand använder du företrädesvis? Höger. Primecrime.se. Har du allt? Om du inte föranleder några ytterligare frågor. Tack.